som lytt och vanskapt blev för tidigt sänd till världen, halvfärdig till detta liv. En krympling som sticker ut så starkt så att hundar skäller där jag haltar fram. Kungen är sjuk och svag och deprimerad. Vi lever i en galen värld, min drottning. God morgon, ädlelord! God morgon, Kajsby! Din födelse var fruktansvärd för mig. Som barn var du helt enkelt avskyvärd. Här ser ni! En ung...